Vi ska prata om energi och harmonisk svängning. Vi antar att en vikt som hänger i en fjäder befinner sig i jämvikt. Fjädern dras ut så att vikten rubbas ur sitt jämviktsläge. Och det innebär i sådana fall att vi använder en kraft för att göra en förflyttning på den här vikten. Och det innebär att vi har uträttat ett arbete. Och arbete får vi ta kraften multiplicerat med förflyttningen. Vad händer med det här arbetet? Jo, det blir potentiell energi hos fjädern. Och när vikten släpps så omvandlas den potentiella energin till rörelseenergi. Vi får en harmonisk svängningsrörelse där det sker en kontinuerlig omvandling mellan potentiell energi och rörelseenergi. Och svängningsrörelsen kommer till slut att upphöra på grund av värmeförluster. Så kraften som utför arbetet ges av F lika med K gånger X. Vilket vi kan rita ut en graf på. Här har vi då kraften. Och där kan vi då rita i ett koordinatsystem. På ena axeln har vi kraften, på andra axeln har vi då förflyttningen. Och den här linjen beskriver då hur kraften beror av förflyttningen. Och då säger vi att vi drar ut vikten till sitt nedre vändläge. Vilket innebär då att vi ger den en viss amplitud. Och då är vi intresserade av den här arean, så vi tar och markerar den. Vad motsvarar då den här arean? Jo, arbetet motsvarar arean under kurvan. Vilket innebär att arbete blir då vilken area vi har. Och då ser vi att vi har en triangel. Då tar vi basen gånger höjden delat på 2. Basen är ju då A. Multiplicerat med höjden. Vilket vi får kraften som ges då när x är A. Det vill säga K gånger A. Och så delar vi på 2. Då får vi k gånger a i kvadrat delat på 2. Så det arbete som vi har utfört när vi drar ner fjädern en viss sträcka ges av följande samband. Så sett att arbetet motsvarar arean under grafen. Arbete kan även bestämmas med följande integral. Vi integrerar f som beror av x med avseende på x från 0 till a. Och f vet vi att det beror på följande sätt, k gånger x. Det är vår integrand. Då tar vi från 0 till a och så integrerar vi med avseende på x. K är en konstant som vi följer bara med. Primitiv funktion till x blir x i kvadrat delat på 2. Då får k gånger x i kvadrat delat på 2. Sätt in övergens istället för x. Då får vi k gånger x med a i kvadrat delat på 2. Och sen så sätter vi ned igen som är 0. Ja, det blir 0. Alltså innebär att det här blir arbetet som har bestämt med hjälp av en integral. Och arbetet motsvarar den energi som tillförs till fjädern. Det vill säga vad fjädern får för potentiell energi. Så total energin i en fjäder ges av följande samband. E är lika med k gånger a i kvadrat delat på 2. Där A är amplituden och K är fjäderkonstanten. Detta är den maximala energi som fjädern kommer att ha. Och om inga värmeförluster sker så kommer den att vara konstant. Summan av den potentiella energin och rörelseenergin är konstant. Detta kallas för svängningsenergin
där vi har en harmonisk svängningsrörelse. Rörelseenergin ges idag av EK lika med m gånger v kvadrat delat på 2. Och den potentiella energin, EP, ges av k gånger x kvadrat delat på 2, där x är avståndet från jämviktsläget. Och det innebär att svängningsenergin ges då av att vi tar summan mellan potentiell energi och rörelseenergi. Det innebär att vi kan skriva det på följande sätt. Den totala energin ges om vi vet vad amplituden är. Sen kan då den totala energin fördela sig mellan potentiell energi och rörelseenergi beroende på vart någonstans i svängningsrörelsen vi befinner oss. Vi tar ett exempel. En vikt hänger i en fjäder som har fjäderkonstanten 45 newton per meter. Vikten dras ut 25 cm från jämviktsläget. Det första vi ska göra är att bestämma svängningsenergin. Och svängningsenergin bestämmer vi med på följande samband. K, fjäderkonstanten som är given. Amplituden, ja det är då hur långt ner från jämviktsläget som vikten dras ut. Och det är givet. Vi sätter in K som 45 newton per meter. Det innebär då att amplituden ska anges i meter. 25 cm, det är 0,25 meter. Ta det i kvadrat. Och så delar vi allting på 2. Och då kommer vi få ut det här i joule. Och räknar vi ut det så blir det 1,40625 joule. Och det kan vara lämpligt att avrunda till två värdesiffror. Det vill säga ungefär 1,4 joule. Då var svaret att svängningsenergin är 1,4 joule. Bestäm rörelseenergin vid jämviktsläget. Ja, då vet vi då att svängningsenergin ges av potentiell energin plus rörelseenergin. Och vid jämviktsläget då är den potentiella energin 0 eftersom avståndet från jämviktsläget är ju 0. Och det innebär då att hela svängningsenergin motsvarar då rörelseenergin. Alltså är rörelseenergin 1,4 joule. För det var vad svängningsenergin var i jämviktsläget. Så det var ett svar. I jämviktsläget så är rörelseenergin 1,4 joule. Nu ska vi bestämma den potentiella energin och rörelseenergin. Och det ska vi göra när vikten befinner sig 18 cm från jämviktsläget. Och vi vet sedan tidigare att den totala svängningsenergin är 1,4 joule. Nu ska vi ta fram den potentiella respektive rörelseenergin. Vi börjar med den potentiella energin eftersom vi vet ju hur långt ifrån jämviktsläget vikten befinner sig. Fjäderkonstanten fortfarande 45 newton per meter. Vilket innebär att avståndet ger vi i meter. 18 cm, 0,18 meter. Tar i kvadrat och så delar vi allt på 2. Och räknar vi ut det här så kommer vi få det i joule. Och då blir det 0,729 joule. Vilket vi kan avrunda till två värdesiffror. Och då får vi 0,73 joule. Det var den potentiella energin. Så vi vet den potentiella energin, vi vet totala svängningsenergin. Ja, då återstår att bestämma rörelseenergin. Vi löser ut rörelseenergin, svängningsenergin minus den potentiella energin. Och då har vi 1,4 joule minus 0,73 joule. Och räknar ut det här så blir det 0,67 joule. Så då har vi att den potentiella energin är 0,73 joule, 18 cm från jämviktsläget. Och rörelseenergin är 0,67 joule, 18 cm från jämviktsläget.